Ja, då befinner jag mig i Libanon och i huvudstaden Beirut. Jag anlände hit klockan 2 i natt och sov på det här hotellet några timmar i ett enkelt rum utan lås i dörren och inte varken dusch eller toalett för $40 eller 340 kronor. Och även frukosten var mycket enkel med en kopp te och en liten chokladkaka. Ja, det kittlade i alla fall lite i magen av frukosten. Och ingen AC fanns det heller, så det var varmt som i en bastu. Ja, söker man billigt blir det oftast så här. Och efter frukosten går jag ner på gatan där Hussam väntar med bilen. Och Hussam ska köra runt och visa lite av Beirut, som är Libanons huvudstad och har cirka 1,9 miljoner invånare. Och hela landet Libanon har cirka 4,2 miljoner. Och vi passerar Mohammed Al-Amin-moskén på väg ner mot Hamnvägen. Libanon är en republik och blev självständig 1943 från Frankrike, som då var ett franskt mandatområde. Och före första världskriget hade Frankrike ett inflytande över Libanon under 1800-talet. Efter självständigheten fördelade landets etniska grupper den politiska makten mellan kristna, muslimer och druser. Men ankomsten av palestinier rubbade den ömtåliga balansen. Och Libanon deltog i 1948 års arab-israeliska kriget efter att staten Israel hade utropats, vilket var upptakten till konflikten mellan Israel och Libanon. Och 1975 utbröt det blodiga inbördeskriget som varade i 16 år fram till 1991. Inbördeskriget avslutades i samband med Syriens militära ingrepp i striderna mellan parterna. 1982 invaderades Libanon av israeliska soldater efter 4 års strider vid södra gränsen mellan Libanon och Israel. Och samma år nådde det huvudstaden Beirut, som enligt Israel anfölls i syfte att hitta ledarna för PLO. De israeliska soldaterna lämnade Libanon år 2000 efter många års strider, men stannade kvar i det omtvistade Sheba-området som ligger i södra Libanon. Och efter mordet på före detta premiärministern Hariri år 2005 tvingades Syriens trupper att lämna landet. Utan syriska ockupationstrupper genomfördes Libanons första fria parlamentsval på 29 år i juni 2005, som blev en stor seger för antisyriska oppositionen med den mördade premiärministerns son i spetsen. Guten Morgen, Beirut. Och nu står vi nere vid marinan, Zaytunay Bay, med Hussam som är bror till Mustafa som är pizzabagare på La Bonte i Övertorneå. Det nybyggda Zaytunay Bay är en modern promenad med barer och restauranger med småbåtshamn intill. Vi fortsätter längs strandgatan Avenue de Paris söderut för att söka upp killen som ska ta mig österut.
Beirut är modernare än man tror och idag är inte alls sönderbombad av alla krigen. Här byggs nya byggnader på flera ställen i centrum av staden. Huvudstaden Beirut är landets största stad som ligger på en halvö mitt på Libanons medelhavskust och har landets största hamn. Beiruts historia sträcker sig mer än 5000 år tillbaks i tiden och den äldsta bosättningen på platsen var på en ö i Beirutfloden som senare sakta slammade igen. Och Beirut nämndes första gången i skrifter på 1300-talet och har varit bebodd ända sedan dess. Staden är säte för regeringen och huvudstad för regionens kulturliv och berömd för sin press, teatrar, sina kulturaktiviteter och för sitt nattliv. Före det libanesiska inbördeskriget mellan 1975 och 1990 var Beirut en välbesökt turistort som kallades för Medelhavets pärla. Efter det förödande kriget genomgick Beirut betydande upprustning och återuppbyggnaden av stadens historiska kärna. I utgrävningarna i centrala Beirut har man hittat lämningar från såsom romerska, arabiska och osmanska riket. Ja, och nu har vi bytt både bil och chaufför, för nu är vi på väg till grannlandet i öster. När man lämnar Beirut klättrar vägen upp för bergen direkt. Under kriget delades staden itu av den gröna linjen, där östra delen av Beirut beboddes av kristna, som kontrollerades av kristna milisen, medan västra Beirut beboddes av muslimer. Stadens centrala delar lades i ruiner och blev ett ingenmansland mellan de stridande parterna. Relationen mellan Israel och Libanon är fortfarande spända längs gränsen, då Libanon hävdar att Sheba-gårdarna fortfarande är under ockupation av Israel, medan Israel hävdar att området tillhör dem. Och Israel sägs ha beskjutit civila mål inne i Libanon som varit misstänkta för samarbete med PLO eller Hizbollah. Och vi är nu på höga höjder i bergen och vintertid kan det falla upp till 1 meter snö här. Två parallella bergskedjor sträcker sig över landet från norr till syd. Närmast kusten sträcker sig bergskedjan Libanon, där landets högsta topp ligger i norr på Libanonberget, och toppen Guarnat as-Sauda når 3087 meter över havet.
Och längre in i landet ligger bergskedjan Anti-Libanon med, som också utgör gräns till Syrien. Där berget Hermon i söder når 2817 meter över havet. Kuststräckan till vid Medelhavet består i norr och syd av långsträckta sandstränder. Kustområdet är uppodlat och genomkorsas av floder. Och området är Libanons mest tätbefolkade och med flera historiskt intressanta städer. Mellan bergskedjorna ligger Bekaa-dalen på ungefär 800 meters höjd över havet. Dalen är 177 kilometer lång från norr till söder och endast 10-16 kilometer bred. Dalen mellan bergen är uppodlad och genom den flyter floden Litani söderut. Dalen är en del av Riftdalen som sträcker sig från Östafrika upp till Turkiet. Vi närmar oss grannlandet i öst och här ökar också de militära vägkontrollerna och då är det fotoförbud som gäller. Libanon har ett växlande klimat med medelhavsklimat vid kusten, med långa varma somrar, med milda regniga vintrar och uppe i bergen har man mer av alpklimat. Vi är nu på väg ner till dalen där klimatet är betydligt svalare än vid kusten. Då dalen ligger på 800 meters höjd över havet mellan de båda bergskedjorna. Och ända sedan inbördeskriget har Libanons ekonomi påverkats av reparationer och återuppbyggande av krigsskadorna. De senaste åren har Libanons ekonomi förbättrats avsevärt och är idag ett av de länder med bäst välfärd i Mellanöstern. Och enligt Libanons konstitution ska alla folkgrupper garanteras plats i statsstyrelsen, där parlamentets mandattid är 4 år. Politiken påverkas starkt av religionen, som bland annat reglerar vilken religion regeringens ämbetsmän ska tillhöra. Och parlamentet ska bestå av kristna, druser och muslimer. Presidenten ska vara kristen, talmannen shia-muslim och premiärministern ska vara en sunni-muslim. Libanon är tillsammans med Israel den enda demokratin i Mellanöstern. Vi närmar oss gränsen till Syrien och är nu nere i Bekaa-dalen. Och vi gör ett stopp för att äta något, för man vet aldrig vad som väntar på andra sidan gränsen. Och vi tar en kopp te med libanesiskt bröd som är nästan som en pizzabröd.
Vi fortsätter färden österut, genom dalen med odlingar på båda sidorna av vägen. Trots det långa inbördeskriget på 1970- och 1980-talet, när nästan all kommunikation förstördes, ser man inte mycket av det idag. Inga sänderbombade hus. Nästan allt är renoverat och återuppbyggt. Däremot är inte järnvägen i drift som skadades under inbördeskriget. När järnvägarna var i drift gick en järnvägslinje från Beirut norrut till Syrien. Hallå Lebanon! Hallå! Nice! Hallå! Det här är chauffören och guiden till Syrien. Och bak sitter Labonte pissobagarens bror som följer med på turen. Libanon har få naturtillgångar som är kalksten, salt och järn. Och så kommer vi till den libanesiska gränskontrollen. Färden har gått österut från Beirut över bergen och fram till den syriska gränsen. Och färden tog cirka 2 timmar. Och Libanon ligger i Mellanöstern mot Medelhavet och gränsar till Syrien i norr och öst och till Israel i söder. Och Libanon är cirka 200 kilometer från norr till söder och cirka 50 kilometer på bredden. Och huvudstaden Beirut ligger vid Medelhavskusten. Vi får vänta ett tag för chauffören är inne med bilens registreringspapper innan vi kan köra fram till passkontrollen. Och när vi får klartecken rullar vi fram till passkontrollen. Och nu har vi ett par timmars körning tillbaks till Beirut. Libanon har högt bensinpris då man inte har egen olja. Bensinen går på cirka 12,35 kronor och dieseln går på 7,84 kronor per liter. Och så är vi tillbaks i Beirut och kör in i Hamra-området för att söka ett lite bättre hotell så jag får duscha mig. Det här var perfekt för $70 eller 590 kronor med toalett, dusch och luftkonditionering. Förra hotellet gick på $40 som saknade allt utom sängen. Och efter att jag duschat och fått på mig rena kläder hämtas jag av Hussam och brodern Mustafa från Övertorneå. Bröderna Brothers! Ja, jättefint. Mustafa, pizzabagaren från Labonte i Övertorneå, kom hit förra natten på morgonkvisten. Och nu ska vi se oss runt lite i nattens Beirut. Och vi står nere på Rosé med Duvornas klippa ute i havet. Och här finns en lång promenad längs strandgatan och in till stupet ner i havet.
Beirut utsågs 2009 till det främsta stället att resa till av New York Times och listades 2009 av Lonely Planet som en av 10 mest livfulla städer i världen. Beirut är dyrt och i de mest attraktiva områdena går en lägenhet på flera miljoner kronor, ja även miljoner dollar. Centrala Beirut är också modernt och fint med massor av exklusiva hotell och butiker. Beirut ligger vid foten av Libanonbergen och endast cirka 90 kilometer från gränsen till Israel. Här är även militären ute och åker och då är det bäst att gömma undan kameran. Och nu har vi förflyttat oss till marinaområdet och här står man och fiskar och det är flera meter stup ner till havet från promenaden. Och här står vi då på promenaden i den nybyggda marinan som heter Zaytuna Bay. Och nu börjar man bli lite hungrig för det är nästan 12 timmar sedan man åt sist, som var innan vi körde in i Syrien. Och vi går in på barbarbaren för att äta en barbar, som är en grillspett med nötkött, griskött och köttfärs. Ja, nu är det dags att lägga sig för det är mycket sent. Och jag har hunnit med att besöka 2 nya länder idag. Morgon igen och här får man faktiskt en frukost också. Mustafa hämtar upp mig från hotellet. Nu får vi på en sightseeingtur utanför Beirut. På grund av läget mellan kullarna har Beirut formen av en triangel. Och här finns inte mycket kvar av stadens gamla bebyggelse. Och det som fanns förstördes under inbördeskriget och under de påföljande stridigheterna. Morgon Labonte. Tjena, tjena. Tjena, god morgon Beirut. Morgon. På morgonen kommer det några droppar regn. Och vi kör nu norrut från Beirut längs med kusten. Och där uppe ser man Muhammad al-Amin-moskén.
Vi fortsätter norrut med busstationen på höger sida. Och här ser man de berömda sophögarna. Då sophanterarna gått i strejk då de inte blir överens med polisen i Beirut. Av befolkningen tros muslimer utgöra cirka 59%, som är både shia och sunnimuslimer, och kristna tros utgöra cirka 41%. Druserna är den minsta av de 4 folkgrupperna i Libanon. Men uppgifterna är osäkra eftersom Libanon inte genomfört någon folkräkning sedan 1932. 95% av befolkningen beräknas vara araber och 5% beräknas vara armenier. Ja, nu har vi kommit en bit utanför Beirut och här ska vi besöka en grotta. Vi kör ner i dalen där Gitagrottan finns. Libanon är kuperat med bergsområden överallt. Och grottorna ligger i Nar al-Kalb-dalen i orten Gita, cirka 20 kilometer norr om Beirut. Och vi lämnar bilen i parkeringen och tar linbanan vidare längre in i dalen. Det är inte speciellt långt. Linbanan tar bara några minuter till ingången till grottan. Och efter att vi köpt inträdesbiljetterna går vi in i Gitagrottans övre grotta. Tyvärr får man inte fota eller filma inne i grottan, så man blir tvungen att lämna alla kameror i ett skåp vid ingången. Mobilen gömde man i fickan för att kunna tjuvfilma lite, men det var lite svårt med ljuset för en mobil. Ja, då får man nöja sig med några bilder jag hittade på internet. Och Gitagrottan består av 2 grottor. Den övre där vi nu är och den nedre grottan, där man åker med en båt inne i grottan. Och grottan består av 2 separata, men sammankopplade kalkstensgrottor, som är nästan 9 kilometer långa. Och den lägre grottan har varit bebodd under historisk tid och återupptäcktes 1836. Och här finns världens största kända stalaktit. Och grottan består av flera kamrar, bara den största är 120 meter hög. Och den lägre grottan kan bara besökas med båt, då det är en underjordisk flod som ger dricksvatten till mer än 1 miljon libaneser. Och 1958 upptäckte libanesiska grottforskare den övre grottan, 60 meter ovanför nedre grottan.
Till och från parkeringen kan man ta sig med linbana eller tåget. Och här ska jag se om jag får tag på Libanons flagga att hänga upp på väggen. How much for this one? $22. $22. Wow. It's made of gold. Ja, mä tykkikö på kliva? Kliver upp på en sån där. Ja. Och Libanons flagga antogs 1943 när landet blev självständigt och har en neutral utformning till de religiösa grupperna i landet. Cederträdet i mitten symboliserar styrka, helighet och evighet. Ja, då kör vi tillbaka till huvudstaden Beirut igen. I landet Libanon som har en mångfaldig och levande kultur. I landet finns 5 av världens kulturarv. Och vi gör ett stopp vid Marina för att se på Saituna Bay i dagsljus. Området är nybyggt med en bred promenad i trä mellan småbåtshamnen och de nybyggda restaurangerna. Och här finns 17 restauranger och flertalet butiker och området var tidigare nästan ett dött område. Promenaden och barerna ligger på en lägre platå än Strandgatan, så man hör ingen störande trafik här nere. Och här var det fiskar, hör en man står och matar fiskarna med brödbitar. Och nere vid promenaden finns även ett sprillans ny poolområde med solstolar och barer. Vi fortsätter igen längs Strandgatan där det alltid är liv och rörelse. I hörnet Rue de Paris står fyrtornet, där gatan övergår till att heta General de Gaulle. Och vi passerar Beirut Luna Park och nästa stopp blir vid Rocher, som är ett område med bostadshus och kommersiella anläggningar. Klippformationerna i Beiruts västligaste spets står där som gigantiska vaktposter. Klippan har varit med på framsidan av Microsoft Bing söksidan. Och vi fortsätter söderut för att ta en titt på badstranden. Och nu har man blivit hungrig, så vi går in på en av många restauranger för att inta lunchen. Här finns många libanesiska rätter, men även internationella rätter. Men vi fastnar för en hamburgare som duger bra till lunch.
Valutan i Libanon är libanesisk pund och 1000 pund är cirka 5,56 kronor. Ja, nu är klockan 1:30 och då måste jag iväg till flygplatsen. För jag lämnar Beirut 3:30 idag. Och det var 2 eller 1,5 aktiva dagar i Libanon och Syrien. Och det blev 2 nya länder och 2 nya flaggor att hänga upp på väggen. Och därmed har jag besökt alla länderna i Mellanöstern.